Jaha, då ska vi ta itu med derivata igen. Och i ett försök att vara lite mer pedagogisk så har jag förändrat den här funktionen så att jag får x upphöjt till 2 delat på 50 istället. Och det kommer bli uppenbart varför jag gjorde det sen när vi börjar kolla in i det algebraiska. Och jag tänker att vi algebraiskt ska försöka ta reda på hur mycket det lutningen blir i en punkt som vi kan kalla för 10. Så jag börjar med att dra en linje så här ut. Den ska ju ligga på den här, så då gör vi det. Coincident är vi redan perfekt och vi ska bestämma att x-värdet ska vara, nej vi tar 20 istället, det blir bra. Jaha. Och rent grafiskt, hur gör vi nu för att hitta en derivata på det här då? Jo, det var ju enkelt. Då tog vi den här och så sätter vi bara den tangentiell emot. Perfekt. Så egentligen där så har vi den deriverat rent grafiskt, men det är fiffigt att kunna det här algebraiskt också. Så vi tar och hittar, vi tittar ett x-värde här kan vi säga. Kallar den för 35. Så då kommer vi göra som en rät linjesekvation här. Ja. Så här, så vi har ett delta y på 28, vi har ett delta x på 35. Och om vi då vill kunna försöka ut ett k-värde på en gång så kan vi göra det. Tar vi matar ut sådär. Och sen tar vi och sätter ut delta y där på delta x. Då får vi reda på att vi har en lutning i kurvan på 0,8. Kommer det stämma? Låt oss försöka lite mer algebraiskt. Jaha, och då är vi tillbaka. Då tänkte jag att vi ska använda lite Word för att visa upp där. För det är en ganska bra funktion för att rita ut formler så att det blir enkelt att se det. Vi har en funktion. F av x är lika med x upp till 2 delat på 50. Och vi letar efter en lutning. Och för det sökta är ju f' i punkten 20. X är lika med 20. Jaha, och då utgår vi från räta linjesekvation. K är lika med skillnaden i y-led delat på skillnaden i x-led. Jaha. Och förra gången så tog vi reda på att ju mindre det blev skillnad mellan de målen, mellan start- och slutpunkten på de här pilarna, desto bättre blev det. Så det kommer vi använda och då kommer vi använda det som kallas för ett gränsvärde. Och det kallas för limit, eller lim som vi skriver. Och vi ska låta det här värdet h vandra mot noll. Alltså vi ska få den att gå och bli jätteliten. Och hur är det då i y-led? Jo, i y-led så har vi ju f x plus h. För att då tar vi och lägger till. Vår slutpunkt har ju plus h. Vi börjar vid x men lägger till h. Så ska vi ta bort det första vi började, f av x. Och sen gör vi samma sak i x-led. Nu har vi x plus h och sen minus x. Och då ska vi försöka kombinera ihop de här. Nu gör vi det. Tar vi och lägger ihop. Och vad är det första vi kan ta reda på? Jag säger att de här x-en tar ut varandra. Tar vi bort dem. Hopp, då har vi bara h kvar där nere. Undrar om vi kan göra något vettigt för att få bort den. Vi testar. Och då fortsätter vi med vår linje. Så vi kopierar in alltihopa. Sådär. Men nu tar vi bort den här. Och ersätter den med den här. Då kör vi x plus h upp till 2. Samma sak här. Minus f av x. Jaha, so far so good. Inga konstigheter. Jaha, och då kan vi se att då skulle vi kunna få in h på alltihopa. Så vi tar den här nu. För det är lite enklare för oss. Då tar vi. Vi gör så vi tar bort 50 här. Kan man göra det på ett enkelt sätt? Kanske inte går riktigt. Ska vi se. Och då har vi istället, då tar vi den här. Har vi så att det ser ut så här va? Inga större skillnader. Men jag vill fortsätta. Nu vill jag ta och försöka utveckla den här på något vis. Och det här är ju samma sak som. Vi tar bort den där uppe till. Det är samma sak som den gånger den här. Jaha, då kanske ni minns hur vi tar och utvecklar såna här saker. Och då blir det som att vi hoppar till olika. Tar vi bort den där första så ska vi ta ihop. Då tar vi ju första hoppet. X gånger x.
Ja, den kan vi. Det blir då x uppe till 2. Mm. Så nästa hopp då. X gånger plus h. Då kör vi plus x gånger h. För att vi kört x gånger h. Sen är det h gånger x. Och då skulle vi kunna tala, men då är det enklare sen att det blir två stycken. Det spelar ingen roll i vilken ordningsföljd man kommer för gångertecknet. Och plus i slutändan h gånger h. Alltså h uppe till 2. Ja, så där blev det se ut då. Ja, vad ska vi med det här till? Vi kopierar ut den här. Vad kan vi göra för vettigt av det här? Ja, men ser ni, här har vi x uppe till 2, där har vi x uppe till 2. Jag tror vi gör så här, vi tar bort dem. För de tar ju ut varandra. Ja, men perfekt. Jaha, vad ska vi göra nu då? Vi fortsätter. Här ser jag att båda de här termerna innehåller ju h. Så jag tror jag så att jag stryker ett h här uppe. Stryker h här nere. Stryker vi ett h här uppe. Kan bli det stryka plus h. Sådär. Jaha. Så vi har 2 gånger x plus h. Och nu ska vi låta h gå mot 0. Vad får vi för slutsats av det? När h blir 0 och det blir ingen delning här, så skulle vi egentligen kunna ta ersätta den här med 0. Så då tar vi bort det limesvärdet. Nej, men vad fiffigt. Så när vi fått in den, så att den har kommit ner dit. Och hur mycket blir det då? Ja, nu är det inte så mycket kvar, va? För den är nollan kan vi ta bort. 2 gånger x delat på 50. Jaha. Så vad innebär det då? Om vi ska försöka skriva om den. Det vi har fått, det är att f prim av x är lika med 2, jag tar delat med tecken där, 2 gånger x delat på 50. Jaha. Vad gör vi nu för att hitta lutningen här då? Tar vi bara sätter in den. Då tar vi istället ersätter med 20. Jaha. Och så kollar vi. 2 gånger 20, det är 40. Delat på 50. Ja, det är i sin tur, för den som inte var van, det är givetvis 4 femtedelar. Och är det vad vi ville ha då? Ja, för om vi kollar det numeriskt så blir det 0,8. Vi kollar ju väl, det stämmer överens med den här. Nej, men där har ju båda 0,8. Jaha, var det här bara slumpen då? Eller ska vi testa någonting annat? Vi testar ändå den här nu till 25. Det ändrar vi. Men nu blev det lite oroligt här, va? Man måste alltså dubbelklicka in för att få SolidWorks att uppdatera den helt. För annars så tog ju inte den här konstruktionslinjen till. Vi borde förväntas att få en etta. Så vi kollar i vår beräkning. Och där får vi f' 25, 2 gånger 25. Lika med 50, där på 50. Och det är ju 1. Det är exakt vad vi förväntar oss. Jaha, så då har vi deriverat algebraiskt och dessutom använt den här derivatas definition. Och den här, så kommer ni märka, den här med polynom som det heter, det finns ju en regel för hur man ska derivera. Och med tiden så hoppas jag kunna lägga upp någon form av exempel på att visa hur man kan använda derivaten. Och det har jag redan delvis när jag håller på med ett optimeringsproblem för en plåt. Men det har jag ännu inte lagt upp hur man ska derivera, utan man har bara visat upp att det är ett optimeringsproblem. Då säger jag tack och hej.